rulla kameran. Nu är det dags för Gudrun att utmana sig lite. Vad ska hon göra, Lars? Han ska slicka på stolpen. Precis, kom igen nu, Gudrun. Lite skit är det. Kom igen då. Nu är jag, kolla. Okej, då har det blivit dags för Lars att äta skit i sand från gatan. Är du beredd? Kom igen nu. Ät skiten, det är bara kiss och snö och skit. Ät nu. Nej, fy fan vad äckligt! Nej, skitäckligt! Nu är det min tur! Här ska ni aldrig våga alla fägisar! Okej, här funkar det bra! Här funkar det! Åh, herregud! Ett! Två! Ja, kom igen nu! Nu jävlar! Hur gick det? Det gick bra! Vi kör en gång till! Snart här på TV4, politiker Jackass.